Äntligen söndag, nu är det dags för helstekt fläsk ute för le. Här har jag 600 gram fläskytterfilé, det är alltså benfri kotlettrad som jag kommer att helsteka med timjan, basilika, prosciutto. Och till det så blir det lite rostad potatis, tomater, oliver. Så jag börjar med potatis. Jag tänkte bara ge dem lite stekyta i stekpannan medan jag förbereder de andra sakerna. Olja. I pannorna, inte för mycket. Och sen så är det bara att lägga ner potatisarna då med snittytan ner. Och de här ska jag bara steka nu så att de får lite stekyta. Sen ska de in i ugnen som står på 200 grader tillsammans med tomaterna. Och då delar jag bara tomaterna och lägger upp. Så här blir det då en stor potatis och en tomat per person då. Olivolja. Man bara ringlar på så här lite grann. Så kommer jag krydda det här med lite flingsalt. Svartpeppar. Och sen ska jag ta lite timjan. Och den här är ju så späd, den här timjan som man köper på kruka, så att jag skär ner den försiktigt så. Och sen så strör jag det här på tomaterna, för de här får ligga kvar på påsen. Så. Då kan man vända på potatisarna så här. Kryddar jag med flingsalt på. Sen har jag då såklart förberett en plåt här. Så kan man lägga på tomater. Potatisarna. Kan man hälla på sista oljan så här. Ta lite peppar på potatisen också. Ugnen står på 200 grader och det här kommer ta ungefär 30 minuter. Under den tiden så hinner jag steka fläsket i filén. Och den här stekpannan, den får stå kvar på värme nu. Jag har sänkt den så det är på medelvärme. För nu är det då dags att ta hand om den här fläskytterfilén då. Och jag kommer göra så här nu att jag ska dela den här på längden. För att det ska gå lite snabbare att tillaga den. Och då ska jag krydda den här med salt. Inte för mycket, därför att jag kommer ju lägga prosciutto runt om och den är ju väldigt salt i sig. Peppar. Och sen kan man göra så här då. Man tar prosciutto. Lägga ut det på skärbrädan. Och då lägger jag dem lite omlott. Det vill säga att de sitter ihop lite grann. Så. Och då ser man ju att det är lagom brett. För att det ska bli skinka runt hela. Sen ska jag ta då basilika och timjan och lägga på här. Lite timjan.
Och sen kan man göra så här då, att man tar och lägger på lite timjan, lite basilika. Sen kan man lägga på prosciutto så. Sen lägger man lite mera örter. Och sen gör man, kan man ta hjälp av en palett eller någonting, men att man rullar ihop det här då. Då kan man se till att den blir ganska tajt. Så. Sådär. Pannan är ju fortfarande varm, vilket är perfekt. För nu ska jag steka de här då. Och då är det ju bra att ni ser att det är en skarv här där skinkan går runt. Och att man lägger den då med skarvsidan neråt, för då klistrar det igen lite grann så att inte skinkan lossnar. Så nu är det bara att steka de här på medelvärme så att den får fin färg runt om. Och sen ska jag steka klart dem i ugnen tillsammans med potatis och tomat. Så får man ju försiktigt då vända på dem, steka dem på alla kanter runt om. Men ni ser ju att det redan nu har fått lagom med stekyta. Man får inte steka den för hårt, för då kan skinkan bli lite bäsk och bitter. Men det här blir perfekt. Nu gör jag så här när de har fått färg runt om, att jag lägger upp dem på en tallrik bara. Så får de stå och vila lite grann här nu, så kommer jag steka klart dem när det är 10 minuter kvar på potatis och tomat. För de här ska inte stekas för länge, för då blir det lätt torrt. Är man osäker på innertemperatur så får man ju ta en stektermometer. Det måste ju vara välstekt, men det får inte bli torrt. Och jag brukar steka de här upp till ungefär 64-65 grader, så brukar det bli perfekt. Nu sänker jag värmen lite grann här i. Och nu sitter det ju väldigt mycket smak i den här stekpannan, och det så ska vi göra en snabb sky här i. Så jag tar i lite extra olivolja nu. Och sen har jag här en schalottenlök. Skivar jag bara ner så här. Två vitlöksklyftor. Några skivar ner. Sen lägger jag det här i stekpannan. Och nu ska det här bara fräsa någon minut. Sen kommer jag i lite citronsaft, vatten, salt, peppar. Så har vi fått en snabb steksky som man kan ha på tallriken sen när man ska servera det här. Dags att ha i lite vatten, inte för mycket. Det räcker med typ en deciliter. Det gäller att skrapa ner allting runt kanterna här så att man får med all smak här. Citron. Kan man bara ta lite grann och pressa i här. Här får man ju ta lite grann och smaka av, och så får man väl ha i lite mer sen om man känner att man vill. Peppar. Salt. Och nu får det här koka ihop så att det är typ en halv deciliter kvar, så man kokar ihop det här till hälften. Och så häller man det på köttet sen på tallriken. Nu är det ungefär 10 minuter kvar på potatis och tomater, och då lägger jag in köttet nu på samma plåt då. Då kan man bara göra som så här. Så får det stå i 10 minuter, och då kan man ju dubbelkolla temperaturen på köttet. Sen ska vi smaka upp skyn och äta. Nu har köttet stått in i 10 minuter. Tar vi ut det.
Köttet är klart. Här lite goda oliver här. Som jag ska lägga på plåten bara för att då blir de lite ljumna av värmen från den. Så där. Stänger jag av spisen. Nu ställer jag plåten så här. Och nu är det bra att låta köttet vila några minuter. Jag ska bara smaka av skyn här lite grann. Mm. Gott. Jag ska ha lite salt. Och lite mera peppar. Och är man då osäker så får man ju ta en termometer och kolla innetemperaturen. Men jag vet att de här är klara. Dags att lägga upp. Då kan man ju börja med att ta en potatis så här. Tomater. Några oliver. Köttet då. Bara skära försiktigt. Då lägger man upp det så här. Då kan man ta lite flingsalt på snittytan. Och sen lite av den här stekskyn då med lök och vitlök. Man kan ringla på lite så här. Och lite extra peppar. Helstekt fläskytterfilé med basilika, timjan, prosciutto och rostade tomater och potatis och oliver. Vilken lyxmåltid! Man ser ju också om man tittar noga på köttet här att det är lätt rosa, men köttsaften är helt klar, vilket betyder att då köttet är färdigt tillagat. Kan man bara det är saftigt och det är så otroligt gott med prosciutton runt om och så örterna som ligger i. Oj, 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 oj. Och sen tomaterna då som är bakade. Och ni ser ju när man skär i tomaterna så kan man trycka till dem. Då blir det nästan som en tomatsås eller kompott. Mm. Och så potatis. Väldigt gott. Hoppas ni har fått lite inspiration. Testa att laga den här fläskytterfilén på lite italienskt vis får man säga. Ingredienserna det får ni texten under klippet här. Och börja prenumerera om ni inte redan gör det. Vi ses om en vecka.